Den här gången så jag kommer att prata om rektangens area. Kommer vi ihåg rektangel? Det ska vara en rak parallelogram. Vi skulle hitta två sidor som är parallella med varandra och ett par till som är parallella. Då heter den rektangel. De ska inte vara lika då. Annars blir det en kvadrat som den har. För att räkna arean är som att multiplicera basen, multiplicera med höjden. Så om ni vet att basen är 4 cm och höjden är 3 cm och multiplicerar ni den, då har ni 12 kvadratcentimeter. Och den där kvadraten där, jag vet inte om ni har, gått igenom lite algebra i 8:an. Är i 7:an och i 8:an algebra till exempel ni har x multiplicerar potenser. Är det samma som x upp till 2? Eller om jag har 2 multiplicerar med 2, det är exakt samma som 2 upp till 2 potenser. Jag är fortfarande i kapitel 2 i matte direkt 7, så jag vet inte om ni har gått igenom den här, men jag går igenom ändå. Så om jag har centimeter, multiplicerar med centimeter, det är exakt samma sak som kvadratcentimeter. Det kommer därifrån. Varför vill jag att ni ska förstå den här sista delen? Därför att när ni ska omvandla enheterna, det blir lättare att förstå att det finns 2 centimeter multiplicerar med varandra så får man en kvadrat. Det var den som meningen med den här. Så rektangens area multiplicerar man basen med höjden. Så ni måste kunna mäta basen och höjden. Eller om de har ger basen och höjden så räknar ni. Och det hela tiden areaenheter. Vi har kvadratcentimeter, kvadratmeter som vi har gått igenom, kvadratdecimeter eller kvadratkilometer. Och det finns andra saker, andra enheter också om area som ni kommer att få veta lite senare.